Ungefär hälften av alla äktenskap slutar i skilsmässa och det är ändå vanligare bland sambopar. Så att man kan tänka att ungefär var fjärde barn har separerade föräldrar. Det är inte separationen i sig, även om den kan vara jobbig då, som vi pratar om för barn när den sker. Men att de generellt sett så anpassar de sig bra till den. Men däremot det som barn får väldigt illa av, det är ju svåra och långvariga föräldrakonflikter. Och det här är ju otroligt viktigt därför att man försöker jobba med det här, att barn ska slippa vara i det. Att samarbeta med en förälder som man känner väldigt mycket negativa känslor inför, det är ju något som är väldigt svårt. Det kan vara så att man har blivit sårad eller man har blivit besviken eller man känner sig provocerad av någon. Mm. Det är svårt. Men också att man har svårt för att kommunicera och kanske har väldigt olika tankar, intressen och värderingar kring vad som är bra för barn. Och det finns ju en del som tycker faktiskt att det är nästan som en kamp att ta sig ur en relation och separera. För att man är rädd för olika saker, och det kan ju vara allt från att man är rädd för att man ska klara sig ekonomiskt, vilket är ganska vanligt att man har sådana rädslor. Men det kan ju också vara att den andra parten man ska separera mot mår dåligt eller har hotat kanske till och med att jag tar livet av mig ifall du lämnar mig. Sen finns det ju också de som tänker att det är bättre att jag stannar kvar, för jag känner mig otrygg och rädd att lämna barnet med den andra parten själv. Och vi tänker att det är betydligt värre att stanna liksom i en destruktiv relation både för barn och föräldrar. Men att många gånger så kanske man behöver ta hjälp utifrån för att planera och genomföra en separation när det är sådana svåra lägen. Och man kan tänka sig att vissa barn, de känner en lättnad, och det är ju de situationer där det har varit mycket, mycket konflikter hemma. Det kanske har varit otrygg stämning, så att det blir liksom en lättnad för barnen att föräldrarna delar på sig. Men det vi ser är liksom att många barn känner att inledningsvis kan de känna en oro när föräldrar ska separera. För man vet inte vad som ska hända. Många barn känner en ilska över att man inte får vara med och bestämma. Föräldrar kanske, man känner att föräldrarna går över ens huvud och bestämmer något som man själv kanske inte är redo för eller vill. Barn kan känna sorg över att förlora det som har varit tryggt och invant. Man kanske förlorar sitt gamla hem eller omgivningen där kompisar och skola är och så. Det kanske är så att man förlorar ett husdjur på köpet eller någonting. Så det kan finnas många saker. Och forskning visar på att barn och ungas hälsa påverkas negativt i början av föräldraseparation. Men att de flesta barn anpassar sig och finner sig till rätta liksom när det har gått en tid. Och de accepterar situationen. Vi tänker så att trygghet, omsorg, förutsägbarhet och kontinuitet är behov som barn ändå har. Och det här är ju lite svårt förstås i och med en separation. För där är det ju förändring på gång. Så vissa av de här sakerna är svårt och kanske helt uppringa om man säger så. Men att ändå försöka ha de här orden med sig. Och tänka till exempel, hur kan jag ändå i den här situationen få mitt barn att känna sig så trygg som möjligt? Något mer som är viktigt för barn är att få information om vad som händer. Och att de också får en förklaring utifrån sin ålder kring varför föräldrarna separerar. Och här är ju många föräldrar som undrar, men hur detaljerad ska man vara och så. Och vi brukar ju tänka att man behöver inte vara för detaljerad kring saker som rör vuxenlivet. Men de har liksom ett behov av att få förstå vad som händer. För det är lätt hänt att barn tar på sig en egen skuld och tänker att det här beror på mig. Och sen, det här gäller ju förstås för alla barn, men att ändå försöka samtala om hur barnen har det. Och inte bara precis när man separerar de dagarna, utan kanske också fortsätta och se
hur de tycker att det går och sådär. Men också fråga vad de önskar, för många barn har ju bra tankar omkring hur kanske små förändringar skulle kunna göra skillnad för dem. Och också att barn kan få känna att de har ett inflytande och delaktighet i sitt eget liv. Och det är ju viktigt för alla att kunna få känna, och även för barn. Något som kan bli väldigt tufft för barn och riskera att känslor och barns behov kommer i skymundan än när föräldrar själva hamnar i ganska stora, både positiva eller negativa känslor. Det kan vara så att en förälder har tagit separationen väldigt hårt och börjar må dåligt, kanske nedstämd eller deprimerad. Eller så kan det handla om en förälder som är nykär och kanske riktar hela sitt fokus mot en ny partner och nytt familjebildande. Och här tänker vi att det är viktigt som förälder att om man mår dåligt, så är det viktigt för barnet att man söker hjälp. Och kanske också ser om det finns andra personer runt omkring som kan stötta och avlasta. Vi har samlat några då olika roller som barn kan hamna i och som blir en klämma för barn. Till exempel att de blir vittne till föräldrars bråk och gräl, det har vi pratat om tidigare. Och för barn är ju konflikter och bråk något som föder stress och oro och som blir svårt för dem. Och att föräldrars bråk många gånger handlar också om de själva, gör ju att det blir ännu mer jobbigt för dem. Och vi har haft barn i barngrupper som har sagt att ja, om jag inte skulle finnas, då skulle nog kanske mina föräldrar inte bråka mer. Och om man tar en till här och pratar lite det här med budbärare. Det är ju väldigt vanligt att barn hamnar i det när man inte kan kommunicera. Och det blir istället att man skickar bud så att säga då med barnet. Och det kan ju vara allt från en påminnelse, se till att gympapåsen kommer med. Och det måste ju inte vara något stort problem. Men det kan ju också vara som att det blir som direkta order som barnen ska framföra. Och då är det ju barnen som sagt som får framföra den här jobbiga informationen. Vilket gör att de också kan hamna i den situationen att de också får ta emot reaktioner och ilska från den föräldern som ska höra det här. Som egentligen då riktar emot den andra föräldern. Vilket förstås blir jättejobbigt och svårt för ett barn. Familjerådgivning då, som vi bland annat arbetar med, det är ju att både innan en separation att få hjälp. Liksom att just det här vi pratar om att separera ut parrelationen från föräldrarrollen kan det ju vara en sån. Och försöka avsluta en relation på ett okej sätt. Vi ska runda av nu. Men jag tänker era tre bästa råd. Mm. Om man haft en sån här konfliktfylld, eller är i en konfliktfylld separation, man har barn. Mm. Vad ska man göra för att inte barn ska komma i kläm, för att man ska kunna komma ur konflikten och komma vidare? Vad säger ni? Men vårt främsta tips är ju liksom att verkligen ta på allvar att konflikter är inte bra för barn. Så att försöka göra allt vad som står i ens makt att inte göra det. Mm. Att inte bidra till konflikt. Att faktiskt försöka tänka på vad kan jag göra för mig själv, mitt barn och föräldraskapet. Och att inte vara så fastlåst vid att den andra måste förändra sig först. För då ger man ju också lite bort makten till någon annan. Utan att koncentrera sig på vad kan jag göra som faktiskt gör en förändring. Mm. Och att man också kan känna att jag har gjort vad jag kan lite mer. Och det sista, ta hjälp, ta den hjälp man kan få. För det finns hjälp, det finns samarbetssamtal, det finns grupper för barn efter separation, det finns enskilda samtal. Sitt inte ensam. Nej. Mm.